Idag hade ni politiker i kommunstyrelsen ett möte med polischefen i Malmö, Petra Stenkula, och hon pratade bland annat om de här vansinneskörningarna in i centrala Malmö. Vad fick ni ut av det här mötet? Ja, det man kan börja med, och det konstaterar väl Petra själv om jag inte missuppfattar den, att polisen har ju mer eller mindre misslyckat i detta och stävja det och bekämpa den här typen av vansinneskörningar som finns i Malmö. Man har inte tillräckligt prioriterat och så vidare. Plus att polisen här i Malmö måste hela tiden ha massa saker att göra, massa olika problem som man måste prioritera. Sa hon något konkret vad de ska göra då? Ja, det hon sa konkret är det att man ska ha, istället för två polisområden så ska man ha fyra polisområden i Malmö. Och man ska då ha en mer, liksom, ska vi kalla inriktad sektion mot den här typen av alla former av trafikbrott eller förseelser, för att göra det lite enkelt. Så det ska man inrätta, så det är ju positivt givetvis, men långt ifrån tillräckligt. Och sen efter det så hade du ett möte med ilskna Malmöbor som har engagerat sig i olika sådana här intressegrupper mot de här vansinneskörningarna. Vad hade de att säga? Ja, många av dem är ju extremt frustrerade. Det är mycket arga, det är mycket känslor i det här. Det är till och med att vissa har gått så långt nu som är berörda av de här vansinneskörningarna att de kastar stenar och frukt och så vidare mot de här bilarna. Och det riskerar att eskalera medborgargarden, att det blir rejäla konflikter. Alltså, det här är en jättehet fråga som är jätteviktig att snabbt nu liksom få kontroll över innan det ballar ur. Malmö stad har beslutat om att införa 30-gräns istället för 40 i de här vissa centrala delar i Malmö. Och sen så diskuteras det även om att förbjuda bensin- och dieseldrivna bilar här. Vad säger Sverigedemokraterna om det? Det ligger ju i linje med styrets politik. Ja. Det är mer eller mindre bort med alla bilar och parkeringar och så vidare. Och försvåra för alla bilar. Vi har ju sagt nej till allt det. För att enligt obekräftade uppgifter så kan det kanske vara 150 eller 150 fordon. Som är de som mest frekvent håller på med de här vansinneskörningarna. Så det är en liten del av alla Malmös trafikanter. Och det är där vi måste sätta in kraft och fokus för att få bort dem. Från vägarna istället för att ge oss på den stora skötsamma majoriteten.